Okej, okay, häng med här nu så ska ni få någonting att tänka på som jag tror och hoppas ska räcka hela helgen and beyond. Det handlar om artificiell intelligens. På riktigt nu den här gången. Gå är ett brädspel som spelas mycket i Asien. Det är ungefär som schack fast på ytan enklare. Du har bara svarta och vita pjäser utan olika egenskaper. Men du har ett mycket större bräde och du har ett väldigt komplicerat regelverk bakom kan man säga. Så att det finns oändligt mycket högre komplexitet i Go än vad det finns i schack. Och det betyder att på den tiden när vi hade schackdatorer som kunde utmana och vinna över människor så var det fortfarande helt ouppnåeligt att en maskin skulle kunna vinna över en mänsklig Go-spelare. Det var till och med så att man gjorde realistiska beräkningar och sa att någonstans runt 2037 kommer vi kanske kunna fixa det där. Det gick mycket snabbare. Teknikbjässarna dundrade in på det här området och tog utmaningen och, och Google har varit mest framgångsrika. Eller ett av deras, en av deras divisioner i Alphabet som heter Deepmind. De har plockat fram en, en Go-spelande dator eller en Go-spelande funktion som man kallar för AlphaGo. Och 2016 så vann den, till hela världens enorma förundran, så vann den över en människa. Den då fjärde rankade eh, spelaren i världen. 2017 så gjorde man om tricket och vann över den första rankade spelaren i världen och man nästan förnedrade honom. Och det som var spännande med Go, var, var att när man tittar på hur den spelade så, så imiterade den inte bara människor utan den spelade på nya sätt. Den, med. den tog liksom den här, det här speltänkandet till en ny nivå. Och att det är möjligt och att det här gick snabbare det beror naturligtvis på den tekniska utvecklingen. Och ett av elementen är ju Moores lag, alltså att transistorerna blir dubbelt så snabba och hälften så dyra vart eller vartannat år. liksom så vi har en exponentiell kurva när det gäller processorkapacitet. Men mycket viktigare är att algoritmerna har blivit mycket vassare. Och jag fick en länk ifrån Peter Kranz där, där man har tittat på det här med det finns en speciell beräkning som man kan använda som benchmark säger vi. Och 1988, så med den tidens beräkningsmodeller och, och processorkapacitet så tog det 82 år att lösa det här problemet. Det var vad det skulle ta. Och om vi snabbspolade 15 år fram till 2003 så tog samma problem en minut att lösa med den tekniken och de, de algoritmerna som fanns då. Det är alltså 43 miljoner gånger snabbare på 15 år. Och tittar man på det här då så är det ungefär 1000 gånger av den här hastighetsökningen, den kan vi hänföra till tekniken, hårdvaran, processorerna. Medan 43 000 gånger av den här hastighetsökningen, det handlar om algoritmerna. Att vi har blivit bättre på att skriva de här programmen. Är ni med på de proportionerna? Så algoritmerna är liksom, det är där det händer saker. Om vi sen då tar 15 år till från 2003 fram till 2017, 2018 där vi är nu så har det inte gått långsammare med den här ökningen, den här hastighetsökningen. Utan tvärtom, vi är oändligt mycket mer kapabla idag. Och Det betyder då att när, när det vi ska prata om nu då det är AlphaGo Zero som är den senaste versionen av AlphaGo. Och Den här senaste versionen är speciell på det viset att där man tidigare liksom började programmera AlphaGo och med att hälla in instruktioner och regelverk och så här spelar man Go. Och sen komplettera med tusentals spel som människor hade spelat. Alltså duktiga människor som har spelat partier för att lägga en grund av, av erfarenhet och, och kompetens i AlphaGo så startade man nu med ett blankt blad istället. Man startade med ingenting. Den fick börja från noll. Den hade instruktionerna på hur man ska spela men den hade ingen som helst mänsklig input. Alltså inga färdigprogrammerade partier. Utan den började från noll. Och Det betyder då att den får en sån här reinforced learning. Alltså man, den spelade mot sig själv och inledningsvis så var den ju jäkligt dålig på att spela. Men relativt snabbt här så lyckades den ju lära sig genom att kombinera exploring och exploitation, alltså att utforska nya områden som den inte har testat innan och att försöka exploatera och förstärka det som den redan kan och vet fungerar. Och, och det här gick i ett rasande tempo. Efter tre dagars träning så var den tillräckligt vass för att slå den alphago versionen som vann 2016. Och efter 12 dagars träning så piskade den rumpa med den versionen som vann 2017, i mars alltså. Är ni med på den här fantastiska ökningen i, i kapacitet? Och Det som då är riktigt speciellt med detta, det är att när du, när du bygger en, en artificiell intelligens för att spela schack eller för att spela Go, så gör du det som en specificerad artificiell intelligens tidigare. I och med att du hällde in, inte bara regelverket utan en massa tidigare partier som den skulle lära av och så vidare. När du startar med ett helt blankt blad här så plockar du ju bort den delen av de mänskliga begränsningarna så att säga. Du, du ger maskinen en, en möjlighet att upptäcka själv helt nya sätt att spela på. Och i förlängningen så betyder ju det här att vi närmar oss en generell intelligens. Vi skulle i princip kunna, kunna expandera AlphaGo till att lära sig vad som helst. Och därmed också bli bra på vad som helst. Är ni med? Och det är det här som jag tycker att vi måste börja klura på. För att den här idén om, om singulariteten och att maskinerna ska bli smartare än vi och de ska ta över och, och, och att vi liksom ska utmanas av, av den artificiella intelligensen i maskinerna. Den har känts jäkligt avlägsen. Men nu när jag läser mer och mer om AlphaGo Zero här så känner jag att vad fan det är kanske inte så sådär värst avlägset ändå. Och då är det dags för oss att börja fundera på hur ska vi hantera det här på riktigt. Och ni vet att jag inte är den alarmistiska typen. Ni vet att jag älskar teknikutveckling. Men att en artificiell intelligens av ett generellt och allmänt slag känns som det står och börjar knacka på dörren nästan. Det är någonting som vi verkligen på riktigt behöver fundera på. Så rekommendationen nu det är att läsa på och börja med AlphaGo Zero. Plugga på lite grann i helgen. Titta på de gamla videosarna ifrån när AlphaGo spelade mot mänskliga spelare och reaktionerna hos proffsen är när AlphaGo gör någonting fullständigt oväntat. Börja gräv där. Sen därifrån så går du vidare och tittar lite grann på den här historiska utvecklingen med processorkapacitet och, och algoritmer och så vidare. Och när du har gjort det och lagt den grunden så bör du klura på artificiell intelligens. Och då framförallt det som vi kallar för artificial general intelligence. Och sen så måste vi hjälpas åt att tänka på det här. För, för detta är, det är nog bland det, bland det viktigaste vi faktiskt har att och försöka ta ställning till. Hur fanken ska vi hantera det här? Jag hoppas du har en bra helg och <laughs> sover gott och sådär.